Hur mår du? Ingen bra. Varför mår du ingen bra? Alltså det är så var. Det ser nästan ut som att du ska föda. Jag hoppas på det. Alltså jag klarar inte mer. Alltså det är för varmt. Det här är den enda fläkten som fanns kvar i alla butiker. Hur många var vi inne i? Ja, vi var väl inne i 6 butiker tror jag. Det är helt sjukt. Allt från Jula till Kårauta till Bauhaus. Det är... Hornbars. Ja. En liten datafläkt. Mm. Jag tycker ändå att den... Det hjälper inte längre. Den blåser varm luft. Alltså jag ligger så här. Egentligen vill jag bara ligga naken, men jag kan inte göra det i kameran. Det blir lite... Jag bara ligger så här. Nej, det jag skulle säga är att vi skulle ha filmat in vecka 37 när vi var i Sundsvall. Mm. Men vi valde att åka hem tidigare för att jag hade så himla mycket förverkan när vi var där. Och jag ville ju gärna föda där hemma. Mm. Så därför filmade inte vi in någonting där. Så när vi kom hem så har jag bara haft jobbigt. Alltså den här värmen i det här hemmet. Alltså jag har haft typ panikattacker. Det är du och pensionärerna. Ja. Eller gravida och pensionärerna. Ja. Alltså det är så fruktansvärt jobbigt med den här magen när det är så här varmt. Alltså, jag vet inte vart jag ska ta vägen. Så jag har faktiskt inte filmat in någon vecka 37 just för att jag har inte klarat av att filma. Så jag har varit så här, vad ska jag ens filma? Jag ligger bara här. Typ som en död säl. Så det blir liksom en vecka 37 och vecka 38 i samma video nu tänker jag. Det är väl rätt smart. Ja, eftersom att det har varit lite... Jag har haft en dålig pissvecka. Mm. Jag har inte mått bra alls. Nej. Alltså, det brukar väl vara så här också i slutet av graviditeten. Att det är jobbigare. Det är ju den tyngsta perioden. Ja, jo, absolut. Men nu känner jag att höggravid på sommaren, det är ganska tufft. Innan har jag känt så här... Nej, det är mycket härligare att vara gravid på sommaren än på våren. Mm. Men nu när det är så här varmt, jag vet fasken. Nej. Jag vet inte ens hur så klarar att föda. Förhoppningsvis har de väl någon form av... En kort AC där. Ja. Annars tar jag med min lilla bordsfläkt. Bordsfläkten, ja. Nej, men så här, nu har jag precis duschat. Nu är jag svettig igen. Ja. Duscha 24 grader, det hjälpte. Och nu känns det som att... Nu är jag på det här stadiet när man tror att han inte ska komma. Jag kommer vara en sån där kvinna... I världsrekordsboken som har aldrig fött ur barnet. Typ så känns det som just nu. Han kommer alltid vara där inne. Ja, för jag smakar vatten. Ja, smakar vatten. Drick på. Men nu ska vi inte vara negativa. Han kommer att komma. Det är bara lite svett. Men vad tänkte vi göra idag? Jag tänkte faktiskt visa kläder som jag köpte än. Ja. Vi har ju väldigt mycket kvar från tjejerna. Just storlek 50-56 har vi väldigt mycket så här unisex kläder. Ja. Men så har jag köpt till lite mer liksom nytt till han. För att det är ju kul. Lite så basplagg. Ja, alltså det är ju inte kul att ärva från två innan. Nej. Eller det bryr inte han sig om. Men det är alltid kul att köpa någonting nytt. Ja. Så jag tänkte visa det. För vi har ju visat alla saker som vi har köpt. Ja. Så nu tänkte jag visa alla kläder som jag köpt till lillebror. Adelie och Kristoffer fått över. Jag håller på att svettas ihjäl. Du håller kameran, ser du? Jag håller kameran. Mm. Jag har gjort upp lite höga så att det ska bli lätt oss typ... Om folk vill veta var det kommer ifrån. Precis. Börja med H&M-högen. Då börjar vi med H&M. Mm. Det här är ju... Lillebrors hängskläder. Ja. Hängselbyxor. Precis. Mm. Sen har vi den här. Det här känns lite båtigt. Ja, det är kanske lite båtigt. Men liksom bara, han måste ju ha något sommarplagg, tänker jag. Det kommer ju förmodligen fortfarande vara varmt. Ja. Och så har jag en blå, lång body. Precis. Långarmad body. Mm. Och på den kommer en randig. Det var som ett kit. Ja. Och så har vi en till. Det är en tröja. Mm. Med lång arm. Och de där har jag byxor till. Men de har packat ner i BB-väskan faktiskt. Ja. Så det är en liten kofta till den. Ja, till den där då. Mm. Jag tror det är så fin. Ja. Gullis. Gulligt. Här har vi... Nattsärken. Här har vi... Nej.
faktiskt kläder som är med månar och sånt. Och där köpte jag på rea nu. Därför har jag inte tagit bort prislappen. Det är alltså ingen nats. Nej, man kan väl ha det till det. Men det är en pyjamas. Nej. Det var inte det. Nej. Jag tänkte det bara. Och här har vi en fin... Med lite så här, ja, med sparrisar och grejer. Det där är storlek 62. Den här gillar jag. Hej! Hej, bebisen! Ja! Polan och Pyret. Mm. Här har vi. Köpte jag också på rea nu. I Sundsvall. Ja! Var det inte det? Precis. 50% rabatt. Det är som målen. En liten kofta. Och här har vi en mössa som vi köpte på Polen och Pyret. Det var första grejen vi köpte och det var du som valde. Precis. Mm. Och det är en liten panda. Ja. Här är ett par byxor från 1600-talet. Det tycker du är liksom, man skulle kunna ha dem åt det här hållet. Ja, som en blöjficka. Bajs ut där, men det är det inte till för. Ja. Okej, ska du kissa? Vad är det då? Vagnen. Pallen. Nu har Polen och Pyret klart, eller hur? Mm. Mm. Nu har vi ett par långbyxor. Och det här är från Sara. Det här är Sara nu. Och det här är Saras byxor. Som är långa byxor. Lite ribbade. Mm. Och så är de så. Och det här har jag börjat köpa nu i storlek 62. Så det är liksom... Ja, när det börjar bli lite svalare ute. Här har vi ett par hängselbyxor. Så jäkla söta alltså. De är ju fantastiska. De är jättemjuka och superstretchiga. Jag får någon så här... Vad är det för tyg? Jag vet inte. Det är tunt, lite jersey fast ribbat. Ja, det var cool. Nästan så att det skulle vara en sån här. Mm, det förstår jag. Okej, här har vi ett par till byxor som är långärma från Sara. Precis, som de grå fast blå. Ska jag visa den här? Alltså där är så sött. Där dör jag av. Kolla till hösten. Måste visa upp en liten kofta. En kaft. Med en matchande liten hatt. En liten mus. Så jäkla gulligt. Det är nästan så att jag skulle kunna ha den här. Pluttisen. Jag hoppas att det där passar om... Ja, men jag tänker typ oktober, november. Ja, men det lär du väl göra. Ja. När han springer runt liksom. Ja, precis. 29 okay. Barn. Och här har vi en liten tröja som matchar med såna här små gulliga byxor. Sara. Det där var ett kit, det satt ihop. Det här är nästan... Det är frotté. Det trodde jag inte när jag köpte det, eller jag beställde det på nätet. Men det är inte frotté på insidan. Nej, men jag tyckte ändå att det var väldigt gulligt och det var faktiskt väldigt bra pris. Den där kan man nästan sätta på sig om man har badat så in på den så torkar. Men jag tyckte jag måste visa lite närmare. Ja. Jag tyckte att den var så himla... Alltså 189 kronor för både tröja och byxa. Snedknäppning. Mm, jättegulligt. Är den här betyder att det är handmade eller? Vad då för något? Nej, den här trådgrejen. Den här, vänta. Care for fiber. Ecologically grown cotton. Ja, jag vet inte. Life. Ska vi hoppa över på index? Ja, det var väl allt från Sara. Ja, då kör vi Lindex. Här har vi Lindex. Här har vi. Jag börjar. Kör. Här har vi en mössa från Lindex. Det är en liten solhatt. Solhatt. Och den är med vita ränder och så är den blå. Så. Jag tänker att han måste kanske ha någonting. I början. Mm. När det fortfarande är varmt. Och vi har ett kit. Du kan ju hålla upp en del så håller jag upp en del. Mm. Gör vi så här. En body och en liten mössa. Mm. Det här känns som att det är nyfödd kläder. Det är 56 tror jag. Aha. Men man kan vika upp... Det är en sån här också. Det brukar Lindex köra på. Att det är två ränder med knappar. Ja, smart. Så man börjar liksom där nere. Och så ökar man. Och här har vi ett par liknande byxor till den här. Precis. Tre grejerna. Det blir en droppe. Det här är droppar. Ja, fint va? Ja. Så kan man... Om de är den sönder? Har du inte ut vattnet någonstans? Nej. Lycke, ska du berätta vad duktig du har varit då? Vad har du gjort på pottan? Gissa. Vad har du på dig då? Får jag se, har du blöja? Nej, du har trosor. Ja. Du är så duktig. Ja. Men nu har du råkat hälla ut vattnet. Ja. Det gör inget.
Vi kommer upp och torkar snart. Det är bara vatten. Vatten, vatten, bara vanlig vatten. Då sista då, det är från Kappahl. Jag börjar. Ska du köra den? Det var också ett kit eller vad man säger. Ska jag börja? Det här är en body. Fast det här känns ju som en pyjamas. Det är pyjamas. Det är pyjamas. En pyjamas med runda bollar som ja. Man har ritat själv. Det ser väldigt själv ut. Visst ser den gullig ut? Jag gillar dragkedspyjamas. Fan, vad jag älskar det. Ja. Det här, förlåt. Värdelöst. Ja, men... Nej, men det är fint också. Det är opraktiskt. Förstår ni att ett barn ligger så här... Med benen. Dragkedja. Knappar. Det är pilligt. Jag tror det händer också. Ja. Vilket ilandsproblem känner jag. Ja, det är ett ilandsproblem, men det är ett problem. Ja. Till pyjamas. Mm. De satt ihop liksom. Den här är med små pandor. Mm. Och det här är en dragkedja också. Mm. Japp. Så man inte behöver knäppa. Är den skön på insidan? Nej, den är det inte det? Jo. Jag har ju tvättat jaha, allt det här. Jag skulle säga det här. Ja, förlåt. Den är ganska mjuk på utsidan och på insidan. Aha. Vad härligt. Då blir nog lillebror nöjd, tror du inte? Men jag har den där massan till. Men du Adelie, vad händer om det är en tjej nu då? Då kanske jag blir lite sur. Ja, då får vi hoppas på att det blir... Va? Du som är så underbar. Nej. Nej. Ja, men det här är det vi har köpt nytt. Det är alltså lite 50. Jag tror det enda som var 50. Det var det här mörkblåa. Och den där lilla. Sen så är det 56 och 62. Det är alla möjliga olika. Men mest från 2 månader på. Ja, alltså det här var ju bara 50. Ja. För att alltså tjejerna har ju kunnat haft 44 och 50 när man föds. Men det känns som att han kommer vara större. Vill du ha pallen? Ja. Ja, vänta då. Så därför har jag inte velat köpa så mycket 50. Ja, du ska få pallen. Du kan få pallen. Hämta pallen själv. Den står i duschen. Den står i duschen. Du får ta den. Den är bara lite blöt. Det känns onödigt att köpa 50 innan man vet hur stor den är. Ja. 56 har man ju med användning av. Ja. Men det här... Nu ska jag visa. Allt det här är ju från tjejerna. Och så har vi fått lite från Valdemar. Det här randiga. Och så har vi fått låna ut av Lina och Johan. Från Otis. Så det här är begagnat eller man ska säga. Även det här. Lite koftor och grejer. Och strumpor och pyjamaser. Det vill jag också säga. Det är väldigt bra att man delar med sig av kläder. Ja, får låna varandra. Att det är, och om man ska vara lite både ekonomiskt men i medveten. Ja. Egentligen. Och det är väldigt bra. Och de växer ändå ur det. Ja, gud ja. Om min bror blir liten, då kanske han kan ha den här om man klappar här nere. Precis. Så blir jättebra. Den lite mindre och om man blir liten. Eller så blir den stor så kan man knappa här. Mm. Så praktiskt. Men jag är ju, även fast det är, jag tycker det är jättebra att ärva. Och vi har ju som sagt kläder från 2013. Ja, det blir lite slitet. 2013. Ja, jo, det blir lite slitet. Kanske inte den här storleken. Men det är samtidigt lite kul att köpa nytt till varje barn. Alltså det behöver inte vara mycket, men alltså lite granna. Och ja. Om man vill köpa grejer till lillebror. Mm. Då så, om man vill göra det så får man göra det. Ja, och har man möjlighet att köpa nytt så. Ja. Absolut. Och den här tycker jag är så söt. Ja. Med de här byxorna. Och den här. Ja. Ja. Jag skulle säga att. Nej men, för min del. Alltså. Blir det lite som verklighetsgrej att köpa någonting nytt. Mm. Till varje barn. Eller liksom det blir... Jag vet inte. Nej, men jag fattar vad du menar. Jag förstår. Det, ja. Då börjar man köpa till en person. Precis. Istället för att bara så här, ja, men nu har vi redan kläder. Ja. Vilket vi har. Ja. Eller faktiskt, jag saknar den ganska mycket. Typ koftor och sånt. Ja. Så nu har vi det.
Men det blir liksom mer så här, de här grejerna är helt nya och det ska en ny person ha. Ja. Det blir, ja, jag vet inte. Ja. Det är svårt att förklara känslan. Jag tror ni fattar. Men det är... Du fattar allt, du är så smart. Ska vi köra lite mag? Ja. Nu är jag lite naken. Ja. Lite, det är lite... så här är man ju på badstranden, så varför kan man inte vara det? Nej, jag vet, men jag känns som att mina trosor är så otroligt låga fram till. Jo, men du behöver inte jag filma dig fram till. Jag måste ju alltså försöka svettas i nacken. Här har vi den. Vecka 38. Mm. Det är, idag så är det 18 dagar kvar till beräknat datum. Precis. Mm. Nu har suddigt varit. Men vi kan säga ja. Jag hoppas ni har förståelse för att det blev en 37 och 38 är ett. Mm. Vi syns i nästa video. Ja. Tack för idag. Puss och kram. Puss. Hej då. Tack för hjälpen. Tack för alla tittare. Hej då.